Välkomna tillbaka till avsnitt av Life in the Woods. Idag har det varit kära typ 3 månader sedan senast avsnittet kom. Det var avsnitt 13 tror jag att det var, Krabbkompis. Det var, jag vet inte, alltså det, jag spelade in det senast. Det var i maj var det, typ så här 20 maj kanske var, något sånt i hållet. Någon gång i maj, mitten av maj. Och det gick bra liksom, jag tyckte det var skitkul att spela. Men sen kom Watch Dogs ut och jag bara, shit, det här spelet är så grymt ut, jag måste lira det. Och det var lite längre än förväntat. Okej, det var såhär 90 avsnitt. Det där spelet tog aldrig slut. Och det var nice att det inte gjorde det. Jag var jätteglad att det inte tog slut på en kvart. Men det blev i alla fall en hel del avsnitt. Och jag vet inte, det tog upp så jäkla mycket tid liksom. Så jag hade inte tid att lira Minecraft. Och sen så kom jag in i Watch Dogs så mycket. Så jag vill inte bryta det heller liksom. Men nu är jag i alla fall tillbaka här i Life in the Woods. Några år senare, och jag hoppas att jag kommer ihåg hur det var. Jag är i alla fall sjukt taggad på lira igen, det skulle bli kul. Jag saknar den här lilla världen här och det här modpaketet. Det är så jäkla kul det här spelet. Eller det är verkligen som ett nytt spel, för man jämför med vanliga Minecraft. Det finns extremt mycket nytt att göra. Och jag tycker om den lilla stad jag har här. Jag kommer inte riktigt ihåg hur det var riktigt, men det ser bra ut. Det ser bra ut, jag gillar det. Det är lite skumt att mitt lagerhus står så jättenära mitt hem. Men det är väl så det är. Och jag har för mig att det sista jag höll på att göra var att bygga en jäkla bro här. Men det var jag tvungen att göra idag när jag loggade in. Det var ju jättekul verkligen, helt fantastiskt. Jag loggade in och sen så bara, varför står jag ett litet svart grop liksom? Och jag kollade, sen så vet jag att kollat på en gammal video för att försöka förstå varför jag gjorde det. Och det visar sig att sist avsnittet som vi körde så var allt för bra. Vi höll på med någonting, hittade någon krabbkompis. Han är död, fråga mig inte varför. Men jag vill inte tala om det. Det är lite sorgligt, jag råkade döda honom. Jag glömde bort att han var min kompis, så att jag höll en begravning. Okej, det var en fin tyst minut. Vi hade en liten minnesstund och det är tråkigt, jag saknar min krabbkompis, men vi kan ta oss igenom där. Men i alla fall, jag kollade tillbaka på det avsnittet och det sista som hände var att jag var ute och gick. Det blev mörkt och sen så bara sprang jag hem liksom och det var så här 7 endermans efter mig. Jag blev tvingad hem rättare sagt. Och sen en massa endermans som stod och hade styrtävling med mig. Jag pallade inte av trycket, så jag vek mig och var tvungen att springa hem. Och sen så när jag kom hem, öppnade dörren och går in i huset, så bara står jag creeper där, hej! Spränger upp halva huset och dörren och så här hela väggen och allting. Alltså det var hemskt. Sen jag var tvungen att logga in här, så var tvungen att så här bygga upp hela huset. Ja, det tog så jäkla lång tid. Jag kom inte ihåg alls hur det var uppbyggt. Så att här är det. Oh, det här verkar vara en sån ände. Måste vara jag som har byggt det där, eller? Ingen annan som har fuskat sig in på mitt konto och bara byggt en. Det här måste vara ett enderman-skydd, måste det vara. Han hade ju 2 block högt. Men så jag var tvungen att bygga upp huset. Jag var tvungen att kolla på gamla videos också, att se hur det såg ut och kolla på gamla screenshots. Det tog ett tag, men jag tror det är som det ska vara. Det ser fint ut i alla fall. Jag kommer att tänka på också att det är ingen golv i huset. Och min säng står mitt i rummet, så jag tror vi måste göra något åt det. Det kan inte vara så. Men när jag kollade igenom även, när jag kollade igenom de gamla videorna, så såg jag att så här, när jag började med det här, det var i maj, då hade jag ungefär 100 prenumeranter och så hade jag ungefär så här, en bra Life in the Woods video fick så här två tummar upp, en 2 likes och sen så här 25 visningar, det var så här asbra, det var 500. Och nu en bra video för mig liksom, i senaste GTA-video fick så här 50 likes och så här typ 500 visningar. Så att det har gått på bara dessa små korta månader, så har det blivit ett stort skillnad på min kanal. Och jag uppskattar det hemskt, det var verkligen jättekul att få se alla kommentarer och sånt. Men i alla fall, mina Life in the Woods-videos har plötsligt så här 500 visningar, 600 visningar, 400 visningar. Och jag har ingen aning varför, det är så här. De är inte så jättebra, eller? Jag vet inte, det verkar ha blivit där modpaketen måste ha blivit sjukt populärt igen. Och jag ligger rätt högt när man söker på Life in the Woods svenska, så tror jag faktiskt att jag ligger på första plats där. Jag låg det förut i alla fall för några månader sedan, men det måste ha varit att modpaketet. Här är en jäkla by. Cool! Men modpaketet måste bli populärt igen. Och jag uppskattar i alla fall alla som har kommit hit och prenumererat och så. Jag vet inte hur många av er som kom för den här serien. Jag kollade, det var några, man kan säga kolla statistik på videoklippen. Och det var så ungefär 5-6-9 prenumeranter på de flesta sådana här Life in the Woods-videos. Så att tydligen så är det många som har hittat hit genom mina Life in the Woods. Jag hoppas att ni är glada att den här serien är tillbaks. Men jag har ett stort mål vi ska göra. Jag ska prata lite mer om det sen. Jag ska bara berätta varför jag springer mitt ut i ingenstans. Och varför jag står på ett jäkla tak i en by och skjuter hästar. Det är för att jag kollade igenom förra videon och vi letade barley gjorde vi. Och det är typ någon sorts veteliknande, såhär korn eller något. Och jag vill ha det för vi måste bygga upp min by lite, men det är det jag vill göra framförallt just nu.
Så vi måste göra färdigt med ett hus, men sen så ska jag bygga en sorts liten sån här windmill, vad heter det på svenska, väderkvarn. Och så vill jag ha sån här vete överallt, men det finns en mycket finare sorts vete. Där är potatis, är det jag inte har. Och den heter Barley, heter den. Den är mycket så här ljusare och mer fin. Jag har inte riktigt sett den ser ut i spel, jag har bara sett en bild på det. Men vi ska ut och leta sån, och tydligen så kan man hitta lite här vartstans. Jag tror det finns i byar, jag vet inte. Jag tror det finns en biome som heter, jag tror det fanns att det heter Barley Biome eller något. Jag kollade på wikin innan. De hade tyvärr inga bilder på dem mer, utan den här bilden man kan se. Man trycker C här och så set item, vad skriver man här? Barley. Här då, kolla hur fint det är. Det är jättefint, då ska man ju veta av det om man vill. Men jag tror det kommer bli nice, vi ska leta sånt. Och tydligen så finns det en biome, jag tror det är Barley Biome. Så det är därför jag det brinner av det skorstenen där. Så det är därför jag är ute här och letar efter det. Så vi springer runt här. Jäklar vilken häftig by det här är. Coolt. Och så letar vi efter vår kära Barley. Så att det kommer ta ett tag att hitta det. Förhoppningsvis tar det inte så lång tid, men... Den stackaren sitter fast där inne. Kom ut grabben! Hej! Vad har du att byta? Nej, nej! Fy skäms på dig! En emerald mot 3 bröd. Han kan få dö där inne. Ska plocka igen. Så att ingen annan kan komma in och kolla på en stöd kropp. Förlåt mig. Det var hemskt. Han kan inte komma med sådana här dåliga... Nej. Oh my god. Hej på dig. Han är en ny villager. Han finns inte i vanliga... Det här är en helt okej deal. Han finns inte i vanliga Minecraft. Oh, yes. Jag blir så lätt distraherad, men... Har jag... Jag har ju en sadel och en guldhorse armor. Det är perfekt. Nu gäller det bara att tämja den här jäken. Kom igen kompis. För då kan jag ta med honom på mina resor. Hon blir perfekt. Jag orkar inte... Jag vet inte, vi kanske borde kika igenom byn här lite. Kolla hur många hjärtan han har! Han är ju 2,5 rad och jäklar vilken bra häst! Åh, han gillar mig! Sådär kompis, jag har inget rep med mig, så det är ett problem. Jag kommer inte ut härifrån heller, det är också ett problem. För jag är så här. Så, kan du komma ut nu? Nice, nu ska vi ut på våra resor. Jag kollade även på kartan här. Här är mitt fina hem, så det här är liksom hemmön. Och sen hitåt har vi inte varit. Och sen typ ner hitåt finns fanns vårt gamla hem. Det ligger här någonstans, en bra bit ner. Här ligger någon by, men det ligger där någonstans i alla fall. Så vi ska springa först hitåt, så vi springer lite. Och sen så ska vi snädda om och springa ditåt. Och hoppas att vi hittar Barley, så att det kommer ta ett tag. Men jag ska springa på, jag har min häst, vad heter han? Jag tycker vi borde hedra min krabbkompis som dog en hemsk död av min pilbåge. Och döpa den här killen till Krabban. Det är ett bra namn på en häst, eller hur? Kan inte gå ner den här? Krabban. Är det ett bra namn på en häst? Jag är inte helt säker, men han heter Krabban nu. Hej på dig. Jag behöver hitta en name tag. Jag har... Just det finns ryggsäckar och sånt. Det är så jäkla nice. Jag glömde bort att det finns. Det är så sjukt nice med ryggsäckar. Men jag ska rida ut här till strid med Krabban och hoppas att jag inte stöter på någon. Jag har även med mig massa saker. Det var sjukt nice, för jag gjorde mig helt redo för min trip innan. Här ligger en jäkla ful planta. Så att jag hade typ allt det behövde. Jag har massa mat på mig, lite facklor. Massa mat, 11 fiskar, det borde räcka i alla fall. Så jag tror vi har allting. Jag vet inte, jag hoppas att jag inte behöver springa hem igen och hämta någon så här. Lite järn eller något, jag tror jag har järn på mig. Grymt. Och så har jag pilar, det är perfekt. Alltså jag har verkligen allting jag behöver för att göra den här fina resan. Jag hoppas bara att vi inte kommer vara tvungna att resa så jäkla långt för att hitta Barley. För jag vill börja bygga upp min jäkla väderkvarn. Oh, cool, djungel. Men så jag ska fortsätta rida vidare här på Krabban och se vad vi kan hitta. Vi borde hitta någon schysst biome i alla fall. Om inte Barley så kan vi få ett tröstpris åtminstone. Den här biome är ascool. Nu börjar det bli mörkt. Perfekt. Jag hittar en kompis! Jag vet inte, men han ser inte så snäll ut. Jo, det gör han. Han ser jättesnäll ut. Jag vet inte, jag har ridit sedan en halvtimme. Kolla den här coola skogen jag precis kom ut ur. Hej på dig! Hej! Vad heter du? Jag är här. I come in peace. Jag har min kompis Krabban med mig. Han är lite blyg, men Krabban, kom hit. Hälsa på kompisen. Vad heter du då? Vad håller du på med? Han slår... Nej! Nej! Snälla, jag vill inte döda dig. Jag är ensam. Jag har ridit ut där i snart 4 år. Jag vill ha en kompis att prata med. Krabban är inte så social av sig. Snälla? Nej! Förlåt, det är inte med flit, men jag måste, grabbar, jag är ledsen. Ni kan inte bara stå på mig så här. Åh, det är en spawner där inne. Det är en spawner, kolla på vattnet där.
Hur snyggt inte? Skit i spånen och... Nej, nej, jag sjunker! Det är kvicksand! Nej, nej, hjälp! Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Panik, panik! Snälla, snälla, kom igen, kom igen! Jag vill inte dö, jag vill inte dö, jag vill inte dö! Precis, jag börjar se det igen, snälla! Åh, nice! Men kolla hur fint det här är! Håll dig borta, jag har inte tid med dig just nu! Ralfs kompis, jag har inte tid med dig! Men kolla hur fint med de här korallreven här och... Det är massa saker ute på vattnet där. De flyger, men ignorera det. Oh, kolla, man kan ju se hela vägen till botten. Hur coolt vore det inte att bygga Atlantis här eller något? Kanske borde göra någonting åt det här lilla problemet med infödingen här, men... Häftigt. Jag undrar om man kan se så här. Det är 1.8 som det kommer så här stora undervattenslott. Jag tror det. Åh, det är en sköldpadda. De studsar upp i luften, men vi måste hämta den här sköldpaddan. Kolla hur snabbt de åker. Vi får ta med oss en nametag och ett rep och så kan vi ta med den här jäken hem. Så här 700 mil, men det är lugnt. Nu ska vi bara ta och handskas med det lilla problemet här. Så hur vill du göra? Vill du slåss eller vill du prata? Visst är det fint väder då? Just det, ja. Får du bara låta mig vara en sekund. Ni ser det även shader-paketet. Det är annorlunda än vi använde förut. Jag använder Sonic Ethers Unbelievable Shaders. Och jag vet inte vad ni tycker mest om. Ifall ni tycker mest om det här då. Eller Sonic Ethers. Just nu så ser Sonic Ethers mycket bättre ut, det kan man säga, med alla moln och så. Men annars tror jag att paketet är bättre för det här spelet. För i alla fall för survival-serier, då är det... Alltså det är mycket ljusare. Det är finare färger, det passar så bra i Life in the Woods. Jag kommer tillbaka, så jag bara häng kvar. Där är krabban också. Men just den här biotopen gör det inte så här justice riktigt. Men det är så mycket fint med alla jäkla... malt gräs och så. Så mycket livligare ut i det här paketet. Så att det var det vi använde förut. Det heter... Vad heter det? Så ni kan ladda ner det för Sildur's Vibrant Shaders utan Depth of Field. Jag tycker schyssta utan. Nu måste jag haja det ut. Och kolla vilken stor blåval. Hej på dig kompis! Blåvalen! Schysst. Så att ni får gärna kommentera under vilket av dem ni vill ha. Ifall ni vill ha den här eller får ni ha Sildur's Vibrant Shaders. Det är på natten som det blir lite krångligt med Sildur's. Eller inte Sildur's, jag menar Sonic. Nej, igen. Inte igen. Jag tror jag kan glida ut här. Jag tror inte jag behöver ha sönder något. Jag måste ha med mig spade för att jag ska gå på stranden. Nej, nej, inte nu kompis, jag håller på här. Ser du inte att jag håller på? Okej, jag måste ta hand om den spånen. Kan man typ så här ljusa den? Nej, det kan man inte. Det är en luchis där. Koraller, vattenpärlor. Jag har vattenpärlor innan tror jag. Piece of sponge, lätt. Det tar vi med oss, vi tar med oss allt där. Nice. Vi behöver inte ta över med oss kistan va. Vi kan låta den här vara kvar, vi lyser upp det lite så där. Nu kommer du slå mig när jag kommer ner va. Wow! Oh, jäklar vilken galen jumpkick där. Men så jag tror vi kommer köra på det här ett tag till. Men återigen, kommentera för när vi ser Sonic Ethers eller Sildur's. Vi kan ju blanda upp det lite också ifall så här 50 vill ha det och 50 eller andra. Så kan vi köra så här varannat avsnitt eller något. Vi får se hur det blir. Men jag måste alltså typ av vatten här. Jag vet inte hur jag ska göra. Man kan... den här hästen är jättebra förresten. Han är schysst. Han är inte så social som jag sagt, men han är trevlig, han rider på bra, han hoppar högt. Det är lite jobbigt med vatten, måste sätta putta över dem. Men annars går det bra, så jag får rida, fortsätta försöka hitta något kul här. Nu är det bara jäkla hav här. Jag är redo ditåt förut, men jag kom till ett stopp, det var ett stort jäkla hav, så jag är redo åt andra hållet istället. Det är ett hav här också, så att det känns så här pest eller coolare. Men jag rider på, hoppas vi hittar något kul. Det här var inte så jättekul landskap direkt. Vad är det här? Skogsmulle, var du här? Kolla hur fint det är. Jag måste komma ihåg att jag har sett ett ljus här så vi kommer ihåg vart min lilla krabbkompis är. Men hur fint är det? Är det här en by? Det är det va? Det här huset. Det här är... Hallå? Är du i fängelse? Han är fri, okej. Men hur fint är det? Vad är det här för ställe? Det här var det bästa jag varit med om. Det här var det bästa jag varit med om. Hur fin är inte den här lilla byn i skogen? Med sådär löv på taket också. Bor du här? Det där är ju bra deal. Har jag vete på mig? Det har jag inte. Jag kommer tillbaks. Han hade en schysst deal. Så kolla här vad det finns något i ugnarna. Det finns en kista inne va? Den här byn. Alltså, järnet kan jag ta. Men skorna. Jag kan ju byta ut mina skor. Pile of ashes. Det är det man får från vulkanbiotoperna. Jag kan inte ta med det. Det är så dåligt och oanvändbart, så vet jag vet. Och det där är inte... Det där är också rätt schysst. Det är schyssta dealer med snubbarna här. De har... Den där var ju värdelös. Det är trevliga skogsmullen. De stegar nu i 3D. Kolla! Hur coolt är inte det? Jag vill på ett steghus nu. Bara stegar överallt. Alltså det här är otroligt. Det här är revolutionerande.
skit i vanliga Minecraft. Kom till Life in the Woods, för här har vi 3D-stegar. Allvarligt, det här är... Det är perfekt faktiskt. Snyggt. Men så att det här, den här lilla byn, den ska jag markera ut på kartan. Ta och gör det, inte till och med bort det. Jag vill typ bo här och sen det coola berget där borta. Det var inte helt tokigt. Jag får bara komma ihåg att jag redan har någonstans att bo. Men hade jag inte haft någonstans att bo, då jäklar, då hade jag... Det här huset dock. Jag vet inte hur de tänkte här liksom. Jag vet inte vad för personer som bor här inne. Tydligen ingen, för det är ingen som kan komma in hit. Det står alla här nere liksom. Åh, vad schysst det vore för det hade ett hus. Tyvärr kan jag inte komma upp till huset där uppe, för det går inte att komma upp dit. Men någon dag kanske. Stackarna, jag glömde bygga en steg upp dit. Men, Krabban? Vart var jag då, facklan? Oh, nej! Krabban! Åh, oh, där är han, Krabban. Shit, jag glömde att jag... Han går, jag måste fixa ett koppel. Det är slime man behöver, va? Nu börjar det bli mörkt också, jag kanske borde övernatta här i byn. Det blir bra. Men det är väl slime som man behöver för att få tag på koppel, jag tror det. Så jag ska ta och göra det, jag ska övernatta här då. Markera ut stället på kartan, så ska vi komma tillbaka dit sen någon dag. För där, den här lilla byn var ju fantastisk. Det är så sjukt kul att så många nya byar i det här motpaketet jämfört med vanliga Minecraft. Det är inte så jättemånga olika byar, det finns såhär sandby eller så, men... nice, instant darkness. Alltså kolla på den här skogen. Hur coolt är inte det här? Det är så... Nej, Krabban, hur mår du? Nej, det är jag som är... Vi båda är förgiftade, Krabban. Vi klarar oss, tror jag ska dö där. Han har tappat 2 hjärtan, men det är lugnt. Jag kommer inte ihåg hur mat hon nästa. Är det äpplen? Eller vete? Men jag har ridit en halvtimme och hittat den här skogen. Kolla hur fint det är. Ifall ni har sett min crew-video som kommit för någon vecka sedan, så stötte vi på en sån skog där också. Det var sån här, vet du, redwood-skog är det, va? Jag tror det är redwood. Nej, inte det här. Det här är bara vanlig ek, men... Det här, är det här? Är det här vanlig ek? Just det, ja. Jag hittade... Oh, jeez, vilket dropp. Jag hittade en... Ramla inte ner där. Jag kan slänga av mig en... Jag har så mycket saker som jag inte vet vad det är. Jag har ris på mig. Vart fick jag det ifrån? Sant. Firwood. Vad är F-I-R-wood för något? Jag har ingen aning. Googla det. Men jag hittade en till sån här liten en sån här hytta med sån här jäkla galna kannibaler in i. Alltså jag tror det är kannibaler, för jag är inte helt säker. Men jag tittade bort 2 sekunder så tror jag att de tuggar på varandra lite, alltså. Jag är rätt säker på att de gjorde det, inte helt säker åt det. Men jag misstänker att det är kannibaler, eller så är bara jäkla galna byvånare. Kanske var de som bodde där borta i skogsmiljöbyn innan som sen flyttat bort där liksom, utstängde byn, så de skapade sitt eget lilla samhälle. Kolla vilken fin panträ. Krabba, ditt ansikte i vägen. Jag vill se på panträt. Så fint var det inte, men... Krabba, ta det lugnt. Men jag är... Åh, nej. Hur gör jag nu? Okej. Hoppa. You can do this! Han klarar sig rätt bra. Jag tror jag skulle klara mig ner i vattnet, men det gjorde jag inte. Tack, Krabban, för att du är så trevlig och bara tar sjukt... Det där måste ju tomt. Han tappar bara några hjärtan också. Det är rätt lugnt. Men alltså, det är så vatten överallt här. Det är kommer inte förbi här. Det är så extremt jobbigt. Men i alla fall en sån här liten hytta hittade jag på stranden. En sån här strandhytta med jag kallar dem kannibaler. Och den var en sån här kista inne. Och jag hittade en sån här en krallax och ett fishing net. Jag vet inte vad man gör med ett fiskenät, men det är väl rätt self-explanatory att man använder för att fånga fisk, eller? Eller? En sån här viset som man måste använda för att döda enderdraken liksom. Det skulle vara lite way spaceat. Men så det är grymt. Vi får ta och testa sen. Shit, kolla vilken cool kaktus. De ser inte ut så här i vanliga Minecraft. Men vilken fin liten öken. Nej, inte en vulkanbiotop. Jag vill inte. Alltså det går ju inte att rida med hästar där. Det går inte. Sackan kommer bara brinna upp av all lava överallt. Och den sträcker sig hela vägen. Nej, jag vill inte. Men jag måste. Eller kan jag rida runt där på något sätt? Nej, den sträcker sig verkligen hela vägen. Det är ju bara helt perfekt. Jag tror jag måste lämna Krabban kvar, alltså. Jag kan ju inte rida... Nej! Är det sant? Jag tror det är sant! Solrosor också! Jag måste lämna... Oj, jag har en ryggsäck. Perfekt. Jesus! Kolla all mat jag har här, då. L22 för 3 månader sedan. Jag älskar dig. Tack för att du la så mycket mat i ryggsäcken och tänkte på sånt som inte jag skulle tänkt på L22 nutids. Fett schysst snubban, alltså. Bara lägger massa mat åt mig sådär. Men det... Är det Barley? Varför får jag inte upp något? Kan jag... Ja, okej, har jag något träd? Jag fick en firwood på mig innan, va? Åh, vad tur att jag plockade den. För jag tror... Nej, jag behöver ännu mer.
Jag måste göra en crafting bench. Hur gör man det? Det är 4 plankor så här. Jag tror jag kommer ihåg det. Och så behöver jag där borta lite trä. Jag kan testa min Corallax för sig. Vi kan kolla om den är bra. Den här har 5 attack damage. Så den är mycket, lika mycket damage som en vanlig järnyx. Men hugger den snabbare? Jag kan faktiskt inte säga. Jag vet inte om någon av er har så bra ögon som ni kan se. Men jag tror inte den hugger så mycket snabbare. Den är cool, den är ju... Här ligger det ju! Barley! Ja! Gud! Det är ett mirakel! Jag hittar... Alltså hur tur har jag inte? Dels att jag hittar det här, men dels att jag inte... Att jag inte måste gå över det här lava-vulkanberget. Det är ju det bästa om allt. Nu ska vi fixa en liten... Jag tror man måste ha en hoe. Det är tur att jag är med mig järn. Jag har det i min ryggsäck, va? Så vi gör så här palmträ. Coolt. Ryggsäcken. Jag har inga... Jag vet inte hur mycket diamant jag har. Det kanske... Jag behöver inte så här behovet av att... Det är samma kratan, va? Yes, det är det. Jag har inget behov. Åh, man kan plocka upp dem nu. Grabbar! Det är sent som 2! Jag ska vara rädd här! Kolla hur stort det är! Alltså, det finns inte. Jag behöver en säng. Det börjar bli lite natt. Jag tror jag kommer... Jag vet inte vart krabbarna är. Jag hoppas han är bra där han är. Vart är min säng? Oh, nej! Jag glömde kvar den i byn! Åh, nej! Åh, nej! Vad gör jag nu då? Vad gör man nu? Jag har ingen säng! Det är mörkt! Grabbar! Hästen! Krabban, jag behöver dig igen! Hej, krabban! Oh, det lyser bort. Ja, det är vulkanen. Kul! Men så jag måste ta... Jag ska göra ett litet tält här. Ett litet tält med en liten bas. Så jag kan rensa på det här. Alltså, det finns... Alltså, hur stor var inte den här bajen? Det var helt galet. Den blir aldrig slut. Men jag vet inte vad jag ska göra. Det kommer ju komma zombies och det kommer ju komma... Massvis med onda snubbar. Så länge inte kommer creepers är det lugnt. Jag har järnarmen på mig. Jag har inget svärd, jag har min crossbow. Jag kommer inte ihåg ifall den är bra eller inte. Den är, jag har inte använt så mycket faktiskt. Jag hoppas den är bra i alla fall. Jag får ju inga. 28 använder jag. Varför får jag inte upp några? Det får man göra såhär. Får man paja blocket som står på, vad händer då? Nej. Det var ju tråkigt. Alltså jag är 30 så jag vet inte jag fått... Jaha, alla droppar inte alltså. Okej, då fattar jag. Alla droppar inte. Jag trodde alla droppade. 39, ja, men då är det bara att köra på så här då. Det kommer ta ett år att köra på. Jag behöver en 2-3 stacks kanske. Det är inte så lång tid. Jag är lite rädd för de här monsterna faktiskt. Jag vill inte att de ska komma och bara... Bus eller godis! När jag står här och samlar vete liksom. Eller vad det är. Det vore inte så jättekul. Samla säl här. Men i alla fall. Jag ska fortsätta samla säl här. Vi ska ta det. Och sen så ska vi... och sen så ska vi ta hem det. Och så ska vi börja... Jag vet inte om vi kommer börja bygga på den så småningom. Min... Jesus! Just det, man kan ju lägga ut facklor så där. Vad härligt. Vad är det som lyser där borta? Det är ett skelett det. Jäklar. Bara se fotsäger som lyser. Jag tar och slänger ut lite facklor. Nice! Att jag, alltså jag är så dum som inte tänkte på det. Jag tar och slänger ut lite facklor så här. Så vi kan få lite, ljus. Jag har bara 10 facklor kvar. Så jag får väl spara på dem lite. Men vi behöver ljusa upp det området lite. Och så finns det solrosblommor, eller solros också, det måste jag ta. Grymt. Men den här bajemen, om man kollar från bort den där. Det sträcker sig hela vägen bort dit. Jag vet inte hur mycket ni ser, för det är rätt så jäkla kolsvart. Men jag ser i alla fall att det är barley hela vägen bort ditåt. Galet. Så jag ska ta och samla upp allt där. Ta och ge mig hem. Nej, hörru kompis. Jag har inga pilar. Just det, de ligger i min ryggsäck. Nej! Okej, det där funkar också. Pilarna ska ta fram nu. Nice, då har vi fixat det. Så jag hoppas jag klarar natten här. Jag tror inte jag dör. Jag vet inte för att jag är jättebra på Minecraft fortfarande. Bara kan alla mina action skills liksom vara... Hoa, 360 och slå dem rätt i nyllet. Men jag hoppas att jag inte glömt bort alla de skillset som jag aldrig hade. Men så återigen. Jag står här. Köttar på Barley. Hoppas på det bästa. Och sen så sticker jag hem. Kul att han har kommit på besök. Jag ska testa min crossbow. Varför skjuter han inte? Så här. Wow! Nice, en dödlig på ett skott. Det är för 2 meter bort. Men ändå, det är bra. Så använder han lite mer. Så jag fortsätter samla här. Och sen så ska jag hem. Men det var faktiskt allt för avsnittet faktiskt. Första avsnittet på så här 5 år. Det kommer komma en hel del fler. Vi har massa saker vi ska göra. Vi ska prata om ett stort projekt också. Som är så här, en helt ny dimension vi ska åka till. Åh nej, den händer men. Så kommer vi avslöja. Så kommer vi ta ett tag då. Men det ska bli kul. En helt ny dimension. Jag har alltid velat åka till en som inte är så här end eller nether. Så
det ska bli kul. Vi måste göra en portal, hitta massa olika saker för att komma dit. Så det kommer vara ett stort jävla projekt. Men jag tar med någon annan gång. Men för jag tycker att Black Double tyckte om den här Life in the Woods-videon. Jag är så jäkla sugen på att se The Forest hela tiden. För det är så här, påminner om lite om varandra. Fast så här, Forest är så här HD Minecraft. Lite blodigare varianten. Med galna kannibaler som tar den till dess jag gottor. Kannibalerna spelet är lite snällare får man säga så. Så att, glöm inte att trycka på like-knappen i alla fall. Så syns vi i nästa avsnitt av Life in the Woods.